till Salter Walter. Med mig. Vad nu då? Hur har en specialvideo? Jag kommer aldrig mer spela detta spel. Jo, kanske när jag blir stor. Stjärna på YouTube! Jag spelar Starbound. Med stolthet presenterar jag Salter Walter. Fredagsmys! Fredagsvideo kommer jag spela in en video varje fredag. Jag har ju redan kört det här spelet. Så vänta. Vi backar. Ta fram chipsen. Ta fram tårtan. Vänta. Har man tårta på fredagsmys? Ta fram. Skriv det i kommentarerna. Har man tårta på fredagsmys? Det vet inte jag. Jag har aldrig haft det. Det kanske man inte har. Men ta fram chipsen. Ta fram läsken. Läsk och chips smakar så gott ihop. Ta fram pepparkakorna. Har man ens pepparkakor? Jag vet inget. Skriv alla saker man har i kommentarerna. Vi kör en... Ja. Jag kan väl ta min ball ifrån. Då ser ni här att det är sådär. Kan jag börja säga något? Salter! Va? Oj. Va? Nej. Snälla! Salter! Walter! Utropstecken! Salter Walter! Utropstecken! Okej. Så här är jag. Hittat en yxa och lite sånt. Här är mitt rymdskepp som ser ganska trasigt ut. Där är det någonting. Dö! Dö, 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 dö! Sen när man klickar här på E, va? Nej, E. Så här. Har jag lite saker här? Ja, nej, jag kan inte. Nej. Sen har jag lite saker där, va? Ja, det har jag. Sen har jag lite saker där, va? Amen! Gå härifrån. Har jag lite saker här? Nej, inga saker där. Men bort! Det är så laggigt. Sen har jag en... Den där planeten ni ser under mig. Det är faktiskt... Åh, här har du ett svärd. Men jag har en... Galaxy. Den är asbra, jag hittar den i en gåta. En gåta. Nu ska vi ner till jorden. Som inte är jorden förresten. Men såja. Shit, vad det lagar. Jag har satt lite facklor här. Så, ja. Det är det. Det är det. Kan jag hugga? Oj. Man måste ha trä för att kunna bygga vapen och sådär. Vi är på en så sint där. Glöm inte att prenumerera, tumma upp. Jag gillar videon, den är inte klar. Jag ser alltid så i slutet på videorna. Men, nej, de är inte alls klara. Jag är inte alls klar än för 50,000 öre. 50,000 öre. Jag har 5. Oj, jag har visst 710 trä. Det är uppe. Oh yeah. Det var några på skolan. Nej, de så. Det var några på skolan som skulle ha fredagsmys. Eller de flesta har en fredagsmys på fredag. Men de skulle titta på mina fredagsvideos. Ja. Så då tänkte jag, jag kan väl lägga ut en fredagsvideo idag då. Så ja! Vad är det där? Hej. Oh shit, den är sur. Du ska dö. Dö! Men, shit! Jag dog! Nu byggs jag ihop. Bzzz, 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 bzzz.
Jag rekommenderar detta spel, fast det kostar ganska mycket. Jag har glömt hur det kostar, eller kostar det så mycket? Ja, det kostar ganska mycket. Imorgon kanske jag kommer spela in en... Fel! Har jag toalettpapper där? Badage. Vi kan stoppa videon nu! Så att ni ser vad jag har här. Oj, det lät något. Vilka planeter jag har och sånt där. Planter! Oj, jag har en kanon där uppe. Oh yeah! Mellansång! Dö. Kom närmare. Kom nu! Oh yeah. Nej, lite närmare bara. Okej, den är sur. Oj! Jag åt precis en banana. Snart ska jag ha Fredrik's erectus miss. Nu ska jag döda den där gorri. Potatis med fult ansikte. Den skadar inte lika mycket. Slå dig! Shit! Små bebisar! Dö! Lite läskigt att jag dödar bebisar här, men... Det måste man göra! I starbyn. Sen kan man åka till olika planeter också. Månar, planeter. Nästan alltid. Kan jag äta det här? Kan man äta? Har jag hållit i något? Nej, okej. Okay. Vi går framåt och letar efter monster som man kan få pengar om. Massa monster. Det är en bäck där borta. Där. Och här är det en sjö. En sjö gjord av en... En sjö! Nej, amen! Jag skulle inte träffa. Förutom att jag låter ganska mycket. Jag är bara... knep i huvudet. Om ni inte tycker om den här videon kan ni bara pausa! Och ta någon annan video. Men jag hoppas att ni tycker om den här. Prenumerera, som sagt. Lägg en kommentar. Tumme upp! Ja. Nej! Det är en sån där sjungande gorillasång. Shit! Du dödar mig inte mig nu. Shit! Här kommer det. Nej! Jag vill inte dö igen! Nej! Is this? Okej, det funkar inte. Okej. Nu ska vi ner och mörda. Vi kommer nog göra en video när vi spelar Subnautica. Kanske imorgon. Så titta på videon imorgon. Jag lägger aldrig ut videos mitt på dagen. Där är den. Jag lägger aldrig videos ut på dagen. För att jag går på fritids och skola och sånt där. Nu är det skola. Det är 2016. Det har varit jul. Förlåt för att jag inte spelat in videos på länge. Men ja. Det har varit jul. Nej, nu blir det kväll. Hej. Då kommer massa monster. Snälla, får jag bara hjälpa dig lite med din sak? Ja! I kill you! Haha! Jag kom på en låt för länge sedan. Eller idag. Mamma, vänta. Har du sett min cigarett i näsan?
En sån till. Jag vågar inte gå dit. Nej, det har jag inte, sa mamma. Hon var lite drogad så hon sa swag, swag. Men då sa jag en, två, tre, fyra. Hjälp min mamma med en kiskompet. Du, du, du. Hjälp min mamma med en kiskompet. Du, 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 du. Vi ska ner i grottor. Om ni vill det. Ni har ju inget val. Ni tittar ju på det här och det är väl jag som bestämmer. Jag spelar ju. Ah! Jag vågar inte gå in i grottor där det inte är. Jag kan dö nu. Jag bara. Nej! Shit. Ja! Tack så mycket. För den där. Jag vet inte vad det är i dem, men de verkar så himla bra. Den tar vi. Framåt! Framåt, Bengt! Och ner. Just det, här har jag trillat ner förut. Man kommer nästan aldrig upp. Fast jag kommer. För jag är smart. Jag är smart som en banan. Nej! Påsar, då ska det skitmycket. Ta en sån här, Walter. Fart! Ah! Nej. Inte påsar. EC. ESC. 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 Men det står S to skip. Åh, så ja. Nu förstår jag. Jag sitter i en pall. Ska döda dig, pallen. Ska döda dig. Vad händer om man kan man hugga här? Ja, det kan man. Oj ja, oj ja. Vad händer? Vad händer? Vänta, det här var inte alls snyggt. Nej! Jag får väl sätta här så här. Det var fint. Hjälp min mamma med en kiskompet. Den ska också vara där, så. Hjälp min mamma med en kiskompet. Men gå! Så. Fram! Så här är man. Oj. Hjälp min mamma med en kiskompet. Hjälp min mamma med en kiskompet. Woo! Hela skeppet åker neråt när man duckar. Hjälp min mamma med en kiskompet. Woo! Hjälp min mamma med en kiskompet. Hjälp min mamma med en kiskompet. Woo! Hjälp min mamma med en kiskompet. Woo! Hjälp min mamma med. Orkar inte mer. Ska vi ner eller ska vi avsluta? Vi ska ner och avsluta. Snöar det här? Ja, just det. Det är stjärnor. Det snöar ganska mycket idag. Okej, väldigt maket. Men upp då! Varför? Åh, oh, månen. De är genomskinliga. Är det något här? Läskigt. Läskigt att gå ner i grottor. Nej, inte alls läskigt. Shit! Kommer man ut här? Vapen! Sådär. Upp! Okej. Okay. Jag hamnar här så. Nej! Nej! No! Not you! Not you! Not you! Det här kanske är en konstig fredagsvideo. För att jag slåss överallt. Man ska ju ta det lugnt på fredagar. Förlåt mig. Alltså, förlåt mig så mycket. Det är bäst ni. Vad är det? Det är en fisk i det. Det är bäst ni tittar nu för. Vad är det? För jag kom. Ett skelett. Jag tar skada!
För det är enda gången ni kommer få se detta roliga spel hos mig. Pose. Upp och simma. Upp, upp och simma. Så här. Men upp! Förlåt för att jag ska inte så mycket idag. Det är lite vått istället. Ett hus! Nej! Nej! Kan jag hoppa ner? Okay. Här har jag varit. Eller mina vänner eller någon som spelat där. Jag kör väl så här. Hey. Hjälp min mamma, she's gone bad. Hjälp min mamma, she's gone bad. Ni kanske tänker, Walter, det är kol bakom mig. Ja, fast jag har för mycket kol. Orkar inte använda mer kol. Där. Och så kanske ni tänker, men Walter, det är ju faktiskt kol framför dig också, kan du inte ta det på vägen? Nej! I will not. Åh! Titta när den går nu, titta noga! Vänta, följ. Nej, måste man hugga så här mycket block? Wow, vad roligt då! Hopp! Jaha, med här. Stå under vattnet och drunkna. Stå under vattnet och drunkna. Det där var lite konstigt. För att vattnet... Nej, okej. Jag är helt... Ah! Sådär, ja. Hörrni, nu är ni. Nu kanske det inte är så elaka mot mig längre och det är dag. Era dumma små monster. Nu är det inte era... Påsar! Massa påsar! Nej! Ses i nästa video. Tack för idag. Slut för idag. Mamma. Slut för idag. Ha ett roligt fredagsmys. Och se på varandra videos som inte gör det. Lämna en kommentar, tumma upp och prenumerera. Hej då.